Välkommen till Morningstar. Oj, vilket konstigt ljus. Här var bättre ljus. Vi är på Pitasbad idag och ska spela här. Och det är en väldig apparat när man ska spela. Vi ska få se här. Här har vi till exempel Jan. Han åker med oss idag. Den här resan. Han ber för oss. Han är en sån här bedjare. Det är bra. Han är cool så. Här har vi en chaufför. Anders, han kör bussen. Eller hur? Yes. Yes. Stämmer det. Sen har vi tekniker. Här är Jakob. Han är ljudtekniker. Och här har vi Johan. Han är ljustekniker. Och där borta så andra roddare och dansbrudar och musiker och allt möjligt. För när man ska, när man ska iväg och spela om Jesus och berätta om honom, så det är väldigt mycket jobb. Man måste inte ha så mycket saker som vi har, men vi har ju det, va? Så det är mycket slit och mycket släp och sådär. Och vi är borta i en vecka nu. Och det var en buss, så vi har lastbilen. Men vi vill verkligen berätta om någonting som vi har hittat. Det är ingenting vi vill hålla för oss själva. Vi vill berätta om Jesus, så att fler får lära känna honom också. Jag skulle önska att du kunde be för oss när vi är iväg med att spela här. Så att många dörrar ska öppnas så att vi får spela på ett bra ställe. Just det här stället på Pitasbad är ett jättebra ställe. Det är mitt i smeten här. Det finns ett tivoli alldeles jämte, du ska få se sen. Och glasskiosker och popcorn och allt och havet. Det är jättemycket folk. Men vi vill att vi ska få komma på många sådana här bra ställen och spela så många får höra och många får komma till tro. Nu ska vi få se runt lite grann, sen får vi säga hej då. Här har vi en buss, inte våran. Där borta skymtade våran gröna buss och lastbilen står där. Här har vi glasshus och popcornhus. Där borta till Tivoli, ser du det? Snurrar och håller på. Och här kommer ni tåg, där borta ska vi spela. Alldeles utanför affären. Det är coolt. Ha det nu bra, vi ses imorgon. Hej då!